För några veckor sedan så utsågs han till Sveriges största popstjärna av en kvällstidning. Han har sålt över 350 miljoner skivor. Det är inte alls dumt. Han har dessutom snickrat ihop ett antal musikaler. En av dem håller han på med just nu i London. Han har kommit hit direkt från London bara för att träffa er. Välkomna Björn Ulvaeus! Välkommen hit. Vilken publik. Ja. Har du sagt till dem att vara lite extra snälla? Ja, just det. Idag kommer Abba Björn. Ja, just det, precis. Ja, just det. Välkommen. Tack så mycket. Direkt från London. Ja. Där du håller på med musikalen. Hur flög du business? Faktiskt, ja. Ja. Ja, faktiskt. Ja, för du är ju rik, då åker man. Nej, ja, men jag är ju här på business, eller hur? Ja, okej, okay. Ja, det är sant. Tog du en drink på planet? Ett glas vatten fick det bli. Det var, detta var alltså klockan 9 på morgonen. Och ja, och det är en ganska snabb flygning, det är inte så dramatiskt. Jag pendlar ju mer eller mindre. Ja, okej. Okay. Och det är 2,5 timmar någonting. Ja, just det. Kan du handla på tax-free? Nej. Du måste Björn passa måste på, det? De ska lägga ner ja, det jag där vet snart. Det är ja. Världens debatt i England om det också. Är det så? Är det det här också? Ja, ja visst. Så det gäller att bunkra upp som man har. Jag måste nog tänka på det. Men det förvånar mig lite, för jag trodde du skulle köpa något årgångsvin sådär som du skulle ta med dig och överraska polarna med här i Sverige. Nej, kaviar köper jag ibland. Jaha. För att de har något som heter Caviar House på Heathrow som är... Jaha, alltså rysk kaviar? Iransk. Iransk, okej. Okay. Okay. För annars så vet vi om att Björn Ulvaeus är stor vinkonnässör. Det vill jag inte säga. Är det någon som har sagt det till mig? Ja, det är flera som har sagt det till mig. Jaha. Det brukar vara du och Per Gessle och så EMA-chefen Thomas Johansson som ses. Ja. Och provar viner. Då kommer det fram viner som inte kommer fram annars. Det är riktigt. Är det så? Ja, så är det. Har ni något system för det här vinprovandet? Mesta är att det är någon av oss som ska stå för det den gången som det händer. Okej. Okay. Och hur ofta händer det? Ja, det är väl ett par, tre gånger i månaden. Är det sant? Nej, det är det inte. Det hade varit ett skop annars. Men lite, ni är en liten vinklubb. Nej, vi är ingen klubb, men alla tre liksom gillar goda viner. Berätta om någon gång när du har chockat dem med något tungt vin. Du, det har inte jag gjort, men Per hade något... Han hade en 45 var det väl inte, men en 63 Margot, tror jag. Jaha. Någon gång. Ett rött en vin? Magnum, en röd sån, ja. Mm. Och den chockade honom som är. Okej. För det är väl lite, ni är ju rätt välbeställda alla tre. Så ni skulle ha, är det lite så att man nästan måste trissa upp det där och komma? Den här kostar 14 000 centiliter. Ja, du vet, Thomas är ju inte så... rik. Nej. Okej. Okay. Så att vi vill ju inte liksom knäcka honom allt för mycket. Ja, det är bra. Mm. Du är i London för att ni håller på med musikalen Mamma Mia. Ja. ABBA-musikalen. Jag är inte storyn om ABBA. Inte Nej. Alls. Det har ingenting med det att göra. Det är utan bara musiken från ABBA. Musiken, ja, just det. Och exakt, alltså ni har hittat på en historia så att ni kan väva in några sköna ABBA-låtar. Ja, vi har gjort en historia runt låtarna i original, med originaltexter. Okej. Och det låter ju som omöjligt, men det går faktiskt bra. Okej. Det är någon man, det handlar om en mor och en dotter. Ja, just det. Och låtarna liksom kommer in som om de var skrivna för det här. Okej. Underligt. Och driver storyn framåt dessutom. All right. Hur många ABBA-låtar är det? Det är 26, 27 någonting. Och vilken lång föreställning. Den är bara 2 timmar ändå. Okej. Okay. Alla låtar inte hela. All right. Och när kommer Knowing Me, Knowing You? Den kommer i mitten på andra akten. Okej, okay. Det finns med. Jag bara Waterloo är inte med. Waterloo är inte med? Nej. Nej, okej, jag förstår. Det är mera din baby än Bennys baby. Benny är också med i det. Mm. Men den här gången har jag varit mer aktiv i sammanhanget än han har varit. Men han är där titt som tätt. Han har sett föreställningen? De håller på att repetera just nu. Okej. Okay. Vad tyckte han? Han var över i lördag sen och sånt där, hörde jag. Ja, det stämmer det. Ja. Då var det så kallad Sitzprobe. Okay. Sitzprobe? Det är tyska provsittning. En operaterm från Tyskland. Provsittning där liksom för första gången alla får träffa bandet samtidigt om man sitter så här och spelar och sjunger tillsammans på något sätt genom hela föreställningen. Vad tyckte han, Benny? Hade han några konkreta åtgärdsförslag?
lägg ner skiten. Nej, men han tyckte det var jättebra. Okej. Ni är ofta överens, eller? När det är... Ja, jo, det är vi ju. Det måste man säga. Mm. Ibland har vi olika åsikter, men på något sätt så kommer vi överens till slut i alla fall. Okej. Han är så tålmodig. Så. Vilken är den bästa låten i musikalen? Du, den, alltså jag håller på att göra en massa promotion i England just, eller i London just nu. Intervjuer. Intervjuer, ja. Mm. Och får alltid den frågan. Jaha, skiter den finns, då? Då skiter vi den, tycker jag. Ja, jag vet. Det är en värdelös fråga. Ja, jag känner också det. Jag ser här, vilken bästa låten. Jag stryker den här. Ja, absolut. Ja, värdelös. Tack. Jag. Och sen så kommer inte frågan om vi ska återförenas heller då. Jo, den har jag strök vi redan i på repetitionerna. Ja, vad bra. Nej, det kommer jag inte att fråga. Däremot tänkte jag fråga dig. Jag hörde, ni var i Kina på den här B&B-turnén bara för några veckor sedan. Ja. Där sjöng du karaoke en kväll, ryktes det. Är det sant? Ja, det var några av musikerna där som släpade ner mig. På hotellet så hade de, ja de har ju det överallt tror jag. Ja. Hade de någon slags sån här karaoke-anläggning. Mm. Då sjöng du för låt? Ja, då tog de fram en låt. Jag visste inte vad det skulle bli. Så kom det fram så här landskap eller vad fasen det var. Vackert, så här tjusigt. Och så var det The Winter Takes It All. Ah, vintern tar allt. Ja. Okej. Okay. Sjöng du det då? Då sjöng jag The Winter Takes It All. Absolut. Okej. Okay. Okay, det var inte så dumt. Nej. Och kunde man känna när man kommer hit idag? Det... Var det felöversatt fler grejer eller? Ja, jag kommer inte ihåg dem, men det var fel hela tiden. Det var fullständigt oemotståndligt. Liksom någon som har suttit och lyssnat på plattan bara, vad fan säger han där? Ja, det är nog så. Och inte kunde de ana att du skulle komma? Nej, det tror jag inte att de hade anat mig. Det är nästan pinsamt. Jag har bett dig ta med, det här är lite roligt. Lite bilder. Det här är min fru som har tagit ut de här. Ja, så är det så det är. Ja, vi bad Björn, jag kan säga till tittarna, att vi bad Björn ta med lite privata fotobilder hemifrån. Mm. Alltså från fotoalbumet. Så vi jag har aldrig ägt en kamera i mitt liv. Så att, har du inte? Nej. Det är ovanligt. Ja, det måste ju vara. Så vem har tagit, ja, det här är blandat. Du är med här på flera av bilderna. Vad står det här? Island 98 står det på bildens framsida. Ja, det är jag och min yngsta dotter som vadar i en sån där varm ström på Island. Lite pluttigt där, vi tar en annan. Ja. Här, trädgårdsmästare med vinnande lök, 85. Ja. Det där skitkul, det där var min trädgårdsmästare när jag bodde i England, vilket jag gjorde med i 6 år. Och då hade jag en trädgårdsmästare som odlade såna lök och tävlade med dem. Jaha. Han åkte runt liksom hela England. Och vann ofta. Och det var liksom bara storleken det gällde, tror jag. Men dessutom smakar de gott. Så att de var väldigt goda och milda fina. Så jag tänkte ett tag om jag ska sätta igång och odla sådana och exportera till Sverige. Verkligen inte. Men det blev inte av. Nej, det tycker inte du var bra. Nej, det verkar fånigt. Ja. Här, Lidingöloppet 78. Just det. Det är du och, i mitten. Det är jag i mitten där. Det kan man... Med en lök i handen, eller vad är det? Är det det? Det är något, det är något i hand. Ja. Jag sprang Stockholm Marathon också. Jaha. Ja. Gör du det fortfarande? Nej, det blev bara ett maraton faktiskt. Okay. Och det var rätt kul för att då... Banan gick liksom från Blasieholmen ner mot Strömmen och sen över till slottet. Mm. Och då hade jag sagt till min fru och till Benny... Så de ville komma och vinka på mig. Liksom. Mm. Där kommer jag nog förmodligen ungefär då. Mm. Och så satt de inne på operakällaren och åt kräfter. Och så gick de ut när jag skulle komma och så vinkade de och så gick de in igen. Och det, härligt. Och så sprang jag 4,2 mil. Du gick i mål i alla fall? Ja, för fasen. Vad fick du under 5 timmar? Nej, jag hade 3:40. Det är bra. Ja, det är nog ganska bra. Det är jättebra. Här, 1987, i en gondol i Venedig. Ja, just det. Detta är just det ögonblicket innan vi skulle åka in i en sån här kanal. Och då fastnade den där jäkla gondolen under en av de där små broarna. Han fastnade alltså. Okej. Och i detta ögonblick så kommer ett antal tyska turister gående över bron. Och så stannar, titta, det är ju han. Abba Björn. Det är ju Abba. Och så, han fick inte loss den där jäkla gondolen på... 4-5 minuter och där står de och stirrar och fotar och det var...
vill och du bara står så här. Man ska the winner takes it all. Man ska inte stå i en gondol. Nej, man ska inte göra det. Nej, du satt då. Ja, just det. Vad är det här då? Knyckande av vindruvor, 95. Just det. Detta är en vinresa i Bordeaux-distriktet. Jag knyckte druvor på de kända vingårdarna. Detta är Château de Chêm i Sauternes. För jag tänkte att jag skulle ha druvorna liksom liggande, men de blir ju russin till slut. Jaha, det var ingen bra idé. Men det är olagligt. Jag tror inte man fick göra det. Nej, jag tror inte det. Fullständigt olagligt. Fullständigt olagligt är det säkert. Okej. Om någon polis ser detta så... Till slutligen, Tim Rice på ditt 50-årskalas. Just det, han står tillsammans med alla andra och sjunger en rocklåt för mig. Jag har fastnat hans Blue Suede Shoes eller någonting sånt. Okay. Det är hans specialitet. Hur kändes det? Mer pinsamt än roligt? Eller? Nej, vid det laget var det väldigt kul. Okay. Det var alkohol på festen? Ja, det var det. Det är vanligt att det är det. Det är bara vin. Ja, just det. Det här är jättepinsamt, men det är första gången jag gör det. Jag skulle vilja be dig signera den här boxen. Till mig själv. Till Christian. Till Christian, ja, alltså. Här, typ. Till Christian med K. Ja. Ja. Ja, den ska funka om du trycker. Ja. Nej, det är nog fel, ser du. Är det det? Har vi någon penna? Ja, ska vi se. Ja, nu går den. Nu funkar den. Ja. Det är med K, va? Ja, just det. Precis. Jag stavar med... J. CH. Ja, du heter också Christian. Ja. Jättehärligt. Här står det till Christian från Björn Ulvaeus. Tack snälla! Tack för att du kom. Tack själv.